morgon från bilen. Vi sitter i detta nu på familjens första, alltså på vi 5. Trebarnsfamiljen. Nej, för sig vi var i Romme med 3 barn. Vår första sommarroadtrip med 5 barn. Vi har ju massa olika stopp. Vi ska göra så mycket kul. Jag har bett er om tips på Instagram. Vi börjar stadigt och säkert med High Chaparral. Och Lovisa har klätt ut sig till cowboysabröd. Men jag kände så här, barnen tyckte att det här var så kul. Så nu ser ni inte det, men jag visar min outfit. Jag har ju tagit på mig cowboy boots, jag ser ut som en cowboy. Och barnen hade ju inga cowboy-grejer. Men jag tänker vi köper ju det där. För det lär ju finnas cowboy boots till barn och cowboyhattar och sånt. Hattar har man vet och så brukar det finnas. Jag får mig att jag har sett att de brukar se utklädda ut. Ja, men sen är vi, det här är lite spontant. Vi vet inte riktigt vart vi ska, när vi ska. Vi vet liksom att vi tror High Chaparral, sen Falkenberg. Buster vill till Ullared, jag är inte jättesugen. Och så Vimmerby måste vi tillbaka till, för det älskade de sist vi var där. Och det är toppenväder. Otroligt, jag är så taggad. Tror ni inte typ sekunden efter jag har gjort det här introt så har vi suttit i köer. Alltså non-stop. Hela jävla, är det E18 är avstängd? E4. Kaputt, alltså helt avstängd. Nej, vi har suttit så länge. Och nu är vi så här, vi vet inte ens om vi hinner High Chaparral idag. Tulle och David som ligger bakom oss kommer inte innan. De är framme 16:30. Jag stod där nu, den andra hela tiden. Ja, 16:30, för de åkte 1 timme efter oss. Vilket gör att köerna bara växer. Och vi skulle ju vara framme typ 12 någonting. Och nu, vår GPS växer ju också. Så 13:30 står det nu. Ja, alltså. Ja, så nu måste vi typ hitta en plan B-lösning. Och jag hatar plan B-lösningar. Jag hatar att vara spontan. Vi hade en toppenplan. E4 fuckade den. Nu ska vi hålla tummarna här, hörni. Håll tummarna för High Chaparral ikväll. Roadtrip going fine om ni undrar. Vi har kommit längre nu. Det kommer bli något stopp här då. Vi kommer inte in till High Chaparral. Och Ted har precis kräkts. Så att vi ska fixa här. Jag har på mig en cowboy-outfit. Alltså. Så, då tar vi bort lite här. Det var en kille som är glad. Även om han kräks. Ja, det är toppen. Sitt. Jag sitter på berg- och dalbana. Ted hade ju en fästing i ögat alltså för någon dag sedan. Och nu är jag så rädd för det. Så att nu är det så fort jag ser typ en svart prick så är jag så här, det är fästing. Okej, kids. Vad är ni mest taggade på för den här roadtrippen då? Allt? Att jag ska ta ett svärd och... Ja, men du vill vara cowboy. Ja, det tyckte Ted också var kul. Och kanske Pippiland. Ja! Oj! Men synd, då blir det cowboy imorgon, får vi vara cowboys istället. Mamma som hade preppat, ser ni inte? Mamma hade ju liksom världens coolaste cowboy-skor. Tycker ni att de var fina? Hackar ut huvudet. Ja, hörni. Vad hände? Det är lite jättekul. Det är nog lite kräk kanske. Nu är vi svängde av vid Grännas polkagris. Alltså den här roadtrippen är så oklar. Och jag tänkte att den var så bra uppstyrd, men den är inte det, inser jag nu. Så att, ja, det kommer ju vara en spontan resa med 3 barn, vad kul. 5 barn om man räknar med David och Tulle som är efter oss. Vad skulle du visa mig då? Är det här? Nu är vi i Jönköping och nu börjar jag bli lite trött. Men nej, vi kämpar på. Jag tror vi behöver hitta ett hotell på och sova på i natt. Och vi kämpar. Och sen imorgon blir det High Chaparral. Så nu är bara mission att hitta ett hotellrum och sova på i natt. Och ja. Bra. Tjenare ni. Ja, tittit. Och ni alla i samma vagn. Nu har vi bokat hotell. Så nu ska vi bo på Match
i Jönköping. Alltså det fanns ju inga familjerum, ingenting ledigt. Så att det blev något, gå på bo som ett gäng packade sallar. Men vi har i alla fall någonstans att bo ikväll, så vi siktar på ny energi imorgon, eller hur? För då ska vi till High Chaparral. Vi är så taggade på High Chaparral och just nu vill jag bara dit. Alltså nu vill jag bara spola fram till imorgon bitti. Så hörni, incheckade och klara. Och Tintin och du sov där. Men var ska jag och Ted sova då? Ni ska också sova där. Så vi alla ska få plats i den här mini-sängen? Nej, alla barn ska vara här. Ted, jag och Tom. Ja, okej. Kommer ramla ut. Håller ni koll på att han inte ramlar ut? Ja, aldrig. Ja. Jag får hålla. Stopp 1 på trippen. I ett regnigt Jönköping. Nu har jag bytt om till lite mer mindre High Chaparral outfit. Och nu har ju vår andra familj valt att möta upp oss. 3 timmar senare. Det här var värsta bilresan. Det ser så fräsch ut. David sa att ni inte pratar med varandra. Inte på hela resan. Jag sa ju det i min vlogg att ni kan kolla på min också. Men jag vill säga relationen kommer avslutas den här resan. Jag vet inte om det är min och Davids, min och Lojnsans, min och Busters. Vi är på jättebra med, jag har saknat det. Du menar att Ted är för kort för sin vikt? Ja. Nu är vi på Larrys och bowlar. Då är det Tintins mig. Tillbaka på hotellrummet och jag har precis duschat. Busterud dricker öl med David, vem annars. Och nu ska vi gå och lägga oss. Imorgon ska vi till High Chaparral, jag är så taggad. Vi ses i morgonbitti. God morgon hörni. Vi har varit tänderna. Vi har varit lekt x antal timmar i det här leklunrummet. Fantastiskt initiativ för Match. Vi bor ju på då Match Quality Hotel i Jönköping. Toppen ställe. Nu åker cowboy-outfiten på igen. Killarna var ute igår. Jag var lite halvirriterad om jag är så ärlig. För att jag hade ett sätt fram emot typ lite filmkväll och vi skulle liksom ändå... Jag och Buster skulle sitta och jobba lite och så skulle vi liksom äta godis, kolla på film och planera vart vi ska efter High Chaparral idag. Men det är såklart när Bill och Bull är ute och det är David och Buster så... Alltså en måndag i Jönköping och de kommer hem 4:30. Men vi ska inte klaga för det. Dagens outfit då. Som också var gårdagens outfit. Howdy. Nu känner jag att nu drar vi. Och så här har vi då monterat vagnen. Och här har vi lilla bakistrollet. Jag är inte bakfull. Nej. Alltså verkligen inte. Men du var ändå på en mack i 2,5 timmar. Du kan väl ändå säga att jag inte är bakfull. Du har ju sett mig bakfull efter. Jag är inte bakfull. Ja, vi verkar ju inte ensamma om att vara på High Chaparral idag. Jag vet inte vad vi ska vara ikväll. Vi har ingen aning vad vi ska ikväll. Och det här är också så här, man kan göra en spontan roadtrip som 2 vuxna. Ja. Men vi har ju liksom 3 själar som behöver sova, äta. Vi är 5 själar. Det är verkligen jag är den enda vuxna som är utklädd här ute. Men vi ska klä ut åt jag och Buster. Alla skrattar ut mig som kommer utklädd. Och nu ska alla in och köpa cowboygrejer. Så man är rätt på det. Så nu står vi här och väntar på att få köpa saker. Man har fått en liten meny. Ja, men där har vi hattarna. Oj, vilket ska man ta? Och massor av saker. Ska vi ta här och lägga det in i den här? Okej, och så 3, 2, 1, happy! Chokladpengar? Gå! Va?
antal timmar på High Chaparral, men alltså toppen ju. Vi är ju inte ens klara med allt, men nu orkade inte vi längre helt Jag orkar ärligt. inte gå mer. Nej, men det var verkligen 10 poäng. Att jag aldrig hört talas om det här förut. Nu ska vi sagt sätta oss i bilen och åka till Busters favoritställe. Det är en enorm överdrift. Ja, men du har ju verkligen kämpat på ett sätt för Jag att åka tycker hit. inte man kan inte åka förbi det utan att gå in på det. Nej, vi ska åka till Ullared, Gekås. Och så ska vi där och shoppa och käka middag. Och sen har vi då bokat för ikväll. Så ska vi äta på Varbergs kusthotell. Innan det blir Vimmerby imorgon. Så vi skippar Falkenberg. Vimmerby. Vi skippar helt Falkenberg. För att det enda hotellet jag ville bo på var fullbokat. Och Lilla Napoli som var det enda stället jag ville äta på var också fullbokat. Sen nästa år ska vi verkligen göra det. Är vi taggade? Ja, jag ska vara ärligt säga att jag behöver lite trött. Mamma, se vad vi Alltså rent kroppsligt var ju sent igår. Men Inget som har missat? det är Va? klart Vi vi har varit på High Chaparral. Ja. Jag vill det här. Pickadoll. Varför? Men Todd, humöret på dessa unga nu, men alltså också hur jag ser ut. Alltså, var på Gekås. 1 av 10, 10 av 10. alltså men Todd, sluta. Jag gillar Gekås, men jag tycker det är väldigt mycket. Jag tycker... Alltså jag köper ju saker jag inte behöver. Ja. Bara för att jag tycker det är kul liksom. High five. We made it. Vilka människor vi är alltså. Får man säga så om sig själv? Hello. Ja, idag får du fan göra det. Ja, jag är så trött nu. Alltså allt jag vill egentligen typ beställa napolitansk pizza och äta på rummet. Skräll. Du med? Säg en dag du inte vill det. I don't know. Men vi har en hel ny dag som fortsätter på roadtrip. Men jag känner att nästa år vill jag nog steppa upp vår roadtrip och göra en lite... Alltså, mindre spontan, mer planerad och lite mer vuxengrejer. För nu känns det som allt vi har gjort är för barnen. Vi har ätit på O'Larrys, vi har varit i lekrum, vi har varit på High Chaparral. Vi har ett par år till där det är för barnen. Ja, men då hade ju typ Falkenberg varit ett trevligt avbryt. Absolut. Med det sagt så ska vi nu ta hand om kaoset som kommer uppstå här i bilen. Hoppas barnen somnar nu. Hörni, hej då, vi ses imorgon. Säg hej då till vloggen. Ja nu. Hej då. Ja nu. Hej då. Och vi ska... Mamma, se vad vi har varit på. Vad har vi varit? Vi har varit på High Chaparral. Jättekul. Jättekul. Jag och Tully tog faktiskt oss en flaska vin och satt oss ner på stranden och myste lite innan vi sen promenerade till en pizzeria och plockade upp lite pizza. Ytterligare en kväll som har gått till sitt slut. Alltså det fick ett så bra avslut känner jag. Idag fick vi göra lite vuxengrejer på kvällen. Nu vet vi faktiskt inte om vi ska till Vimmerby imorgon eller inte. Så att roadtrippen fortsätter och det fortsätter vara oklart. Så att vi ses imorgon. Det är så snabba ryck i den här roadtrippen så jag håller på att få panik. Och nu bestämde vi då att vi drar till Vimmerby idag. Så nu åker vi. Vi är lite senare, vi kommer vara där sent. Vi hoppas att det inte kommer regna. Så jalla. Nu har vi checkat ut, men alltså det var verkligen så mysigt här. Vilken liten idyll. Nu är vi framme, vart då? Peppilandet. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. Alltså jag behöver en dusch. Jag behöver 12 timmars sömn. 16 sheet masks på alla ställen.
Jag känner mig som människa igen efter den här roadtrippen. Vad vill du köra igår? Nu blev det lite svalare också, det var ju så jäkligt varmt. Men alltså Astrid Lindgrens Värld och High Chaparral, ni måste åka hit om ni ska göra roadtrip för era barn. För att det är verkligen så att de lever life. Alltså de har det så bra. De kommer minnas den här resan resten av deras liv. He's back. Det är det varmaste jag gjort i hela mitt liv. Ja, han satt och poddade i bilen med Bingo och det gick inte upp på AC'n för att det lät så mycket. Nu är uppdateringen så här. Nej, kom. Nu åker vi hem. Jag längtar så mycket att jag kommer hem. Inte det. Raka vägen hem. Med ett litet kebabstopp. Nu har vi stannat, handlat mat på Cook Nice och sitter här i bilarna. Alltså den såg otroligt ut. Kolla på den här kycklingkebaben. Oh my god. Mums filibabba. Alltså nu sitter vi här och slevar i oss där och sen åker vägen hem. Vi är hemma och jag håller på att packa upp, städa och dona. Det är så skönt att vara hemma. Alltså jag känner mig... Jag har sovit så dåligt, så kort. Vi har gått och lagt oss så sent varje kväll. Och ändå gått upp till vid 5. Och i morse var jag också upp vid 5. Så man bara, jag blir sjuk snart. Ja, hej. Ja, du gillar den. Men kan i alla fall tipsa om roadtrip-rundan vi gjorde. Jönköping kan man också stanna om man tycker det är kul. Men från grundtanken så var det tanken High Chaparral, Falkenberg och sen Vimmerby. Och jättekul. Jättebra roadtrip, rekommenderas highly for the kids. Hej då, ska du säga hej då? Just jag glömde säga det, men vi var ju även i Varberg. Så att det blev i Varberg istället för Falkenberg, som att alltid Falkenberg var uppbokat. Men Varberg var också jättemysigt. Så highly recommend. Hej då. Okej, puss och kram, vi ses nästa vecka.